Objev nummer 2 då är skrivtalet 42 som en produkt av primtal. Primtal känner ni igen kanske, men om inte det så primtal är alla tal som man kan bara dividera med sig själv och 1. Okej, så till exempel nu då 7 till exempel. Då kan du bara faktorisera den med 7 och 1. Alltså du kan bara dividera 7 med 7 och sen 7 och 1, inget annat. Men däremot till exempel du har ju 10 till exempel. Den här kan du faktorisera 10 och 1. Men däremot det kan också göra 2 gånger, 5 gånger 2. Det betyder att du kan dividera 10 med 2. Och med 5. Och med 10. Och med 1. Så om du kan hitta mer än sig själv och 1. Då är det inte primtal. Den heter sammansatta tal. Då ska vi tänka på den här nu då. 42. Så har vi 42 gånger tabell som du har lärt dig. Då har vi 6 multiplicerat med 7. Det är 42. Och 6 är inte primtal, det är sammansatta tal. Så kan vi faktorisera den också med 2 och 3. Så skulle jag bara skriva här. 2 multiplicerat med 3 multiplicerat med 7.